farligt läge och det är riktigt skott och det är mål! Där sitter den. Timur Rasulov får sätta sin första puck den här säsongen. Vi ser att våra målkameror där borta har ramlat ner. Vi ligger på backen så det får bli den vanliga reprisen. Timur Rasulov, mäktigt slagskott. 1-1.